Vi ska bestämma f av 2 och svara med tre gällande siffror. Så jag skriver f av 2 här. Och så sen så ersätter jag xet med den här tvåan så jag får e av 2. Och det här är ungefär lika med och så slår jag det här på räknaren. Jag trycker skift och den här knappen för att få e. Och så skriver jag upphöjt till 2. Och då blir det sådär. Med tre 7,8 siffror 7,389. Jag tittar på den fjärde siffran nian. Som gör att åttan ska höjas till en nia. Så det här blir 7,39.